Hey, du har en plan i livet. Ja. Du arbetar på den antirasistiska sajten Inte Rasist Men, där ni regelbundet granskar rasister och deras olika uttalanden. Mm. Nu håller du på och försöker kapa åt dig sajten sd.se. Varför då? Ja, alltså det är inte bara jag. Det är jag och en kille som heter Fredrik Davidsson som vi kommer på det här på olika håll och bestämde oss för att gå ihop och köpa loss sidan och göra någonting. Satsa, omdirigera och diskutera demokrati och allt som har det och gynna någonting som gynnar demokratin. Tänker för du? Den sidan är till salu? Den sidan är till salu på Tabera. Ja, och vad kostar den? Just nu är budet uppe i 140 000 tror jag. Men det är det fem dyrt. Dagar kvar. Ja, det är inte gratis. Det är inte. Pågår det någon motsvarande insamlingsverksamhet på Sverigedemokraternas sida? Det vet jag inte. Jag har ingen aning. Jag vet bara att vi har satt upp den här insamlingen med fundedbyme.com och vi har till dags datum fått ihop 72 000 kronor, men då är det fem dagar kvar. Så vi kan ju inte börja buda förrän vi har fått in någonting som matchar det här då. Men vad är tanken? Det är att ni skriver politiska budskap och försöker vända de som går in på sd.se, är det så? Tanken är att gynna demokratin på alla sätt som vi kan och driva om trafiken till vad vi anser liksom demokratiska värderingar och så vidare. Vi kommer låta våra läsare och de som faktiskt har varit med och buda på det här eller hjälpt oss att få in pengarna att bestämma det här. Men vinner vi inte det här så kommer vi skicka alla pengar till det antirasistiska nätverket Tillsammanskap, en gräsrotsrörelse som finns över hela Sverige. Mm. Så det är inte pengarna i sjön? Nej, det är absolut inte. Hur många träffar finns det blir det varje dag på sd.se? Hur många som försöker gå in där? Det vet vi inte än, för den har ju aldrig varit släppt hittills. Men jag skulle kunna tänka mig att folk prövar det ganska ofta. Det är ju förkortning för Sverigedemokraterna, men det är förkortning för massa saker. Svensk demokrati och så vidare. Det är det som är planen. Det kan vara det. Vi får ju låta våra läsare bestämma det i slutändan. Om man vill stötta då? Då går man in på Funded by Me och så söker man upp den här. Eftersom det här var, de slog ju alla besöksrekord, vad jag förstått det nu. För att det är så väldigt, väldigt många som varit in och backar. Så vi ligger på framsidan på Funded by Me. Och där kan man bara gå in. Jag tror att man kan skänka allt från en tia till mer eller mindre mycket som helst. Och som sagt, pengarna kommer inte vara i sjön, utan det är de som jobbar med tillsammanshållning i lokalsamhälle för att stötta människor som har drabbats för hatbrott eller bara hjälpa till i avbefolkningsbygd och se till att ungdomar har någonstans att ta vägen. Alltså det är de som kommer få pengarna att jobba med det här om det går åt skogen för oss. Vi önskar er lycka till. Ja, tack. Och fem dagar kvar, sorry. Fem dagar kvar. Så vi hoppas på att det går hem. Men det är win-win för oss. Det är en bit kvar. Ja. Mm.